Välkommen till veckans Rapportfloden. Vi har kommit till säsongens 12:e program och idag pratar vi fastighet och bygg. Räntan ligger på noll och fastighetsaktierna är glödheta. De flesta fastighetsaktier har faktiskt utklassat börsen med råge den senaste månaden. Men både för fastighetsbolagen och för byggbolagen så finns det en rad frågetecken, bland annat nu efter regeringsskiftet. Och hur man ska se på de här aktierna framöver, det ska vi prata med Christian Brunlid och Jonas Andersson om. Välkomna. Tack. Hörrni, Jonas, vad säger du? Var står vi just nu? Är det den bästa världen för fastighetsbolagen? Jag tycker det. Jag tycker att om man tittar på fastigheter på direktmarknaden så är det alldeles för billigt. Det är jättelåg ränta och det är en benchmark för fastighetspriser. Så att jag tycker det är nästan alldeles för låga priser på fastigheter för att det ska vara sant. Man kan göra jättebra affärer. Man kan belåna sig och köpa fastigheter. Man kan låna till 2% ränta kanske. Köpa fastigheter som avkastar kanske 6%. Få en jättebra avkastning. Kanske 20% avkastning på eget kapitalsatsat. Så att det är jättemycket kapital som hittar fastigheter just nu. Om man tittar på en skala från obligationer till aktier så ligger ju fastigheter mitt emellan där. Så att nästan alla som jag talar med är nettoköpare av fastigheter. Livbolag, utlänningar, även fastighetsbolagen själva. Så att jag tror det kommer att bli lite trångt och att priserna kommer att gå upp helt enkelt. Christian, håller du med om det här? Du är förvaltare. Laddar du portföljen med? Ja, jag håller med. Vi har mycket fastigheter i portföljen, absolut. Och precis som Jonas säger, det är mycket affärer som sker. Vi ser också många fastighetsbolag som är noterade som tar in kapital. Klöven, Kungsleden, gjort det, Hemfosa kanske på gång också. Så att, ja, det är mycket som sker. Finns det några moln på himlen? Ja, det ska väl vara. Kanske lite inflation kan ju vara bra ibland. Man tänkte ta hyresnivåer som indexjusteras. Det var ju lite negativ KPI här i oktober som gör att det inte blir några direkta hyreshöjningar. Det är väl det då. Vi ska prata lite om det här, men först tänkte jag att vi skulle titta på ett inslag om hur stort intresset är för fastigheter just nu. Den svenska fastighetsmarknaden håller på att få tillbaka de opportunistiska investerarna, det vill säga de som vågar satsa där de svenska investerarna kanske håller tillbaka. Ja, vi har egentligen ett inslag av alla sorters utländska investerare. Dels det tunga institutionella kapitalet som konkurrerar med de tunga svenska institutionerna. Och också, vilket är ganska nytt att vi ser igen, de opportunistiska investerarna. Vad vi ser är en återgång till en situation som egentligen rådde före Lehman-krisen. En teori är att det är stabiliteten i Sverige som lockar de utländska investerarna. Vi har den perfekta stormen just i Sverige där vi kan kombinera noll ränta i princip med tillväxten. Då. Sverige har en stabil ekonomi, Norden är en trygg region. Vi visade ju under finanskrisen och fram till nu egentligen att det är en stabilitet och en grundtillväxt i Sverige. Vi har ordning på finanserna så här långt i alla fall. Även han tror på ett ökat internationellt intresse för den svenska fastighetsmarknaden. Sverige ligger någonstans 4, 5, 6 i transaktionsvolym i Europa. Vilket är nödvändigt. Likviditeten så att kunna gå in och ut när man vill är liksom kritisk för stora investerare. Både från Catella och JLL Tenzing Capital Markets är man överens om att de utländska investerarna är bra för den svenska marknaden. Det finns alltid behov av impulser utifrån och det står de utländska investerarna för inom fastighetsmarknaden. Det är lite grann som på aktiemarknaden. Att, behöver vi dem? Ja, det gör vi nog. Därför vi behöver professionella investerare faktiskt som ställer krav också. Jättestort intresse. Du låter väldigt positiv, Jonas. Finns det något negativt med att det driver upp priserna för mycket? Ja, negativt. Ja, det är klart att det kan ha det. Men för börsbolagen är det bara positivt. Det finns, det är klart, de som ska köpa fastigheter har ett mandat att köpa mycket fastigheter. Det är klart att blir det dyrare så blir det sämre. Så att säga. För dem blir det bättre att köpa innan priserna har gått upp. Så på så till vidare, man kan ju säga att de som redan har köpt bra och gjort bra affärer, de kommer att gynnas mest av prisuppgången. Medan de som fortfarande ska köpa kanske gynnas lite mindre. Men jag tycker ändå det är positivt att utnyttja situationen med låg finansieringskostnad och köpa och expandera. Vilka av de fastighetsbolag vi har på börsen tycker du idag är bäst positionerade? Mina favoriter är egentligen Klövern, Kungsleden, Fabege och Wihlborgs. Av lite olika anledningar. Klövern är väldigt expansivt.
har gått väldigt bra på börsen senaste tiden. Men fortfarande kan man säga att den värderas på en kassaflödesmultipel på 10 kanske, eller till och med lägre, så att det är billigt fortfarande. De tar in preferensaktier nu, 1,8 miljarder, och ska köpa mer fastigheter. Så de är opportunister kan man väl säga. Händer mycket, hög volatilitet, men i det här läget tycker jag det är det man ska ha. Lite grann kan man säga no guts, no glory, alltså tar man ingen risk så får man inte någon ordentlig avkastning. De har hög belåning, de gör mycket affärer och i det här läget när jag räknar med att fastighetspriserna kommer upp så tycker jag det är precis det man ska ha. Håller du med? Klövern? Ja, jag delar Jonas åsikt. Vi tycker också att Klövern är stort innehav i vår portfölj. Ett bolag som han inte nämnde som man kan med gott samvete att plocka fram, det är Hemfosa som också gjorde en stor affär häromdagen med och köpte fastigheter från Castellan för 2 miljarder ungefär. Man har ytterligare utrymme att förvärva. Köpte idag också från Hemse. 2 miljarder netto. Så att det är ett bolag som vi också tycker om i portföljerna. En av de nykomlingarna till börsen i år. Ja, absolut. Jag är lite förbryllad över vad har vi egentligen för konjunktur. Vi har varit inne här på att det kan vara lite av den bästa världen med den låga räntan. Konjunktur, hur ser det ut med hyresnivåer och vakanser? Även där så ser det ju väldigt bra ut, gör det inte det? Jo, det gör det. Alltså, vi har ju noll inflation, men det är fortfarande efterfrågan på lokaler och hyrorna tickar sakta uppåt. Det är klart att det hade varit bättre med lite inflation ur det perspektivet att fastighetsbolagen får en indexuppreglering lika stor i stort sett som inflationen. Men det är fortfarande bra drag och låg vakans, så att det är inget problem med konjunkturen. Men jag kan hålla med om att det kanske det står lite still ändå kan man väl säga i ekonomin, men givet den låga räntan så det spelar ingen roll för min del när jag tittar på just på fastighetsbolagen. Jag tar gärna en lite lägre tillväxt om jag har den här låga räntan som jag tror kommer att vara kvar en längre tid, för det driver upp värdet på fastigheterna. Du håller med. Det här du var inne på lite att inflation, det kunde gott få vara lite inflation som man... Ja, ur hyresperspektivet då. Man ska inte plocka fram ett negativt. Nej, annars är det positivt. Och ur aktieperspektivet så tycker jag också att många bolag har höga direktavkastning också, får man inte glömma bort. För att snittet för fastighetssektorn tror jag är högre än börsen. Så att det är någonting som också ökar attraktiviteten naturligtvis för sektorn och bolagen. Ja. Sen kan man säga att ett bolag som jag nämnde, Fabege, de har ju lite grann, man kan säga att de har gjort en bra grej internt. De har lyft ett område utanför Stockholm, Arenastaden, drar dit massa fina hyresgäster, Telia Sonera, SCB flyttar dit. Så det är ett annat scenario kan man säga. De tar ju hyresgäster bland annat från City och sen bygger de upp just utanför City. Och värdena på de fastigheterna kommer att gå upp rätt mycket. Hela det området lyfts. Och generellt sett så tror jag att investerare har historiskt tittat mycket på centrala lägen och tyckt att det var väldigt riskfritt. Nu vidgas blicken när man kommer in och köper utanför City och till och med i lite andra städer än Stockholm helt enkelt. För att det är bra avkastning där också. Så att det sprider sig som ringar på vattnet efterfrågan så att säga, och når andra områden. Men först i linjen är ju typ Solna och Arenastaden som kommer få ett lyft. Och i det perspektivet tycker jag, där kan man inte prata om att vi har någon lågkonjunktur när man nu ändå vill expandera. Hade vi haft en riktig lågkonjunktur, då hade man ju inte vågat satsa på något som Arenastaden. Nej, det har varit ett långt projekt kan man väl säga. Så det är ingenting man bestämmer just nu. Det har ju varit flera år sedan. Men det är en bra grej. Hörrni, om vi, några som är involverade i just de här, det är ju byggbolagen. Hur ska man se på dem idag? Det har varit ganska mycket politisk turbulens nu. Man ska inte bygga förbifart Stockholm längre, eller kanske inte. Vi får väl se. Hur påverkar det de byggbolag vi har? Ja, det är klart att det påverkar naturligtvis. Osäkerhet är ju aldrig bra. Och då har vi sett mycket uttalanden från de här byggbolagen också naturligtvis som beklagas över detta. Samtidigt så ser vi att det kommer ju satsas på infrastruktur på ett eller annat sätt ändå. Jag är ganska övertygad om. Och byggbolagen mår ju ganska bra ändå. Det är inte bara Sverige som marknad för dem, utan även delaktig utanför Sverige. Tar vi Skanska som exempel så går ju USA väldigt bra för dem till exempel. Sen kan man säga rapportmässigt så var det lite besviken, skulle jag säga. Orderingången var väl lite ljumma, men man har hoppats på framförallt i NCC och Peab. Men annars tycker jag det glupsat på ganska bra. Men du tar hellre fastighetsbolag än byggbolag? Just nu gör jag det, ja. Absolut. Det är lite mer sweet spot skulle jag säga.
Jag är tråkig, jag tycker precis samma sak. Men just nu tycker jag också att fastighetsbolagen är föredrar dem framför byggbolagen. Och en anledning är faktiskt det här amorteringskravet som har kommit upp på tapeten som har gjort att JM, som har varit en av mina favoriter, har dalat på min rekommendationslista. Just det, för då blir det svårare för dem att sälja bostäder. Ja, det är inte bara svårare, utan jag tror att amorteringskravet faktiskt kan påverka prissättningen i Stockholm bland annat. Och som en tumregel så brukar jag säga att JM-aktien går ungefär 5 gånger bostadspriserna i Stockholm. Det har stämt rätt många år, så att, tror man att bostadspriserna sätter sig så är inte det bra för JM-aktien helt enkelt. Deras marginal bygger ju på att de får en väldigt bra marginal när bostadspriserna går upp. De kan ta lite mer betalt. Skulle de gå ner så blir det mer osäkerhet och marginalerna blir sämre helt enkelt. Nu är det inte sagt att bostadspriserna går ner, men jag ser liksom när de här amorteringskraven kommer så påverkar det första gången köpare rätt mycket faktiskt. En annan sån där ganska närliggande fråga när det gäller ränteavdrag och så, det är ju inte bara då för privata ägare, bostadsrättsägare som det pratas om det, utan den här företagsskatteutredningen, då skulle man ju ta bort ränteavdragen. Är ni oroliga för det? För det var ju en bred överenskommelse. Vi får väl se. De ska vi presentera nu i december resultatet från den här utredningen. Så vi får se hur den nya regeringen ställer sig, om de har ändrat sig i uppfattningen kring den här frågan. Det har varit lite turer fram och tillbaka och synpunkter. Framförallt tror jag bostadsfastighetsbolagen har haft lite extra synpunkter på detta. Som skulle hämma då intresset för att bygga nytt. Det är väl lite negativt. Om man känner att man själv är orolig, då kanske man ska ha ett fastighetsbolag med låg belåning, huvudstaden. Eller finns det andra anledningar att inte äga? Är man orolig ska man ha huvudstaden. Då har du fastigheter i bästa läge mitt inne i Stockholm och Göteborg och du har nästan ingen belåningsgrad alls. Men i det här läget så det är inte många gånger som huvudstaden går bättre än de andra fastighetsbolagen, kan man inte säga. Det är om man är defensiv så att börsen går ner. Och just nu, jag tror på stigande fastighetspriser och bra drag i fastighetssektorn. Då tar jag hellre någonting med lite mer sving i. Som Klövern? Som Klövern. Klövern är inte, nu har den gått väldigt bra. Kungsleden, Wihlborgs Fabege är också bra alternativ. Det här företagsskatteutredningens förslag slår ju jättemycket på dem med hög leverage. Det gör det, så Klövern är förlorare på det. Så att på kassaflödet så kanske det för ett normalbolag slår 10% back och för Klövern kanske mer än dubbelt av det. Det blir ju extra boost också på om man har preferensaktier. Liksom kassaflödet till stamaktieägarna påverkas mer. Det blir en extra hävstång helt enkelt om man har preferensaktier. Det har ju Klövern bland annat. Det är ju väldigt många. Det är ju väldigt populärt med preferensaktier bland fastighetsbolagen. Köper du hellre dem än de andra aktierna? Hur resonerar du kring preferensaktier? Vid något enstaka tillfälle har vi gjort det, men inte just nu har vi ingenting. För att? När vi tycker vi kan få bättre avkastning via aktien. Det blir lite extra hävstång, då kan man säga, för de som har preferensaktier. Så att vi köper aktien hellre. Sen kan jag förstå att det finns investerare som har där den riskprofilen passar dem bättre. Nu vi pendlar lite mellan fastighet och bygg här. Om jag tolkar det rätt så har man gärna Skanska. Det vet jag att det är många som har varit här i våra program och pratat om att Skanska, man vill ha exponeringen mot USA. Och sen så vill man då kanske mitt emellan ha Peab och allra minst helst JM. Är det något annat att bygga, någon annan liksom aspekt man ska väga in i det här, eller? Nej, men Skanska, det är klart att det är bra med deras USA-exponering. Det är väl knappt 30%, men de måste också leverera. Det är tuff konkurrens i USA. De har sagt att de ska köpa bolag i USA. Det vill man se också för att det ska liksom bli lite bra drag i aktien. Så att det är inte så att det ser billigt ut och allting bara är bra, utan de måste leverera också för att det ska bli en bra kursutveckling. Sen på JM kan man väl säga att det är ett fantastiskt bolag. De är den absolut bästa bostadsutvecklaren i Sverige. Så de är superskickliga och de hanterade Lehman-kraschen väldigt väl. Så om man tittar på resultat och så där så påverkas de inte så mycket som man kan tro av att om det blir lite stökigt. Men aktiemarknaden har ju de handlar den här aktien ner och upp väldigt mycket. Det är mycket volatilitet, så därför blir det stora slag i aktiekursen. Det finns en historik att man tar ut svängarna mycket mer i JM. Så det är inte så att det är ett dåligt bolag. Nej. Nej, verkligen inte. Ett bolag som inte har nämnt är NCC. Var kommer de in i det här?
Lite mitt emellan skulle jag säga. Det är mycket infrastruktur i Sverige möjligtvis som påverkar dem positivt. Just nu så är det ju lite, som du nämnde tidigare, lite stopp förbi för Stockholm till exempel. Så i vår värld så är det lite mitt emellan just nu. Så. För det är ju många som är positiva till byggbranschen mest för att kanske man får lägga det politiska lite åt sidan och se att vi har väldigt stora behov. Mm. Och därför vill man vara i byggbranschen. Men som sagt, hellre fastighetsbranschen, hög direktavkastning. Det finns ju några också lite av nykomlingar, Carnegie och Victoria Park. De satsar på bostäder. Hur ska man se på den typen av investeringar? Vill man hellre vara på det kommersiella och ni lägger bostäder vid sidan? Eller hur tänker du, Christian? Ja, vi har valt hellre att vara lite mer exponerade mot den kommersiella sidan. Sen är de här två bolagen fortfarande relativt små. Så får man komma ihåg så i det stora hela väg ganska lite. Vi har varit med lite grann i det Carnegie. Vi tyckte det var intressant. Det är framförallt miljonprogrammen de investerar i. Och de renoverar lägenheter och lyckas få upp hyrorna på så sätt och få bra avkastning. Det här tar lite ganska lång tid, får man komma ihåg. Så att just nu har vi ingen exponering mot det bolaget. Vi tyckte vi fick en bra resa aktiemässigt och sen så var vi nöjda med det. Men bolaget gör bra ifrån sig och gör bra, all heder att de renoverar de här fastigheterna också med stort behov. Jag tycker att det är fascinerande att det överhuvudtaget finns sådana bolag på börsen. Det känns som att det hade varit en omöjlighet när vi hade väldigt reglerade hyror. Nu har man ju luckrat upp lite där. Mm. Vad säger du, Jonas? Alltså, hyrorna just för de där miljonprogrammen, de är inte så uppluckrade. Det är när man bygger nytt kanske som det har luckrats upp, att man liksom kan få ta mer marknadshyra. Men visst, om du renoverar och gör så får du lov att höja hyran. Men oftast tar de ju etappvis i de här. När någon flyttar, då kan man liksom renovera lägenheten och hyra ut till någon annan till en lite högre hyra. Men det är kanske svårt att tomställa ett helt hus och renovera upp det. Det blir jättemycket kritik och man driver ut folk från sina. Så det är en svår balansgång där. Men jag kan säga, riskpremien på de här typen av fastigheter har varit väldigt hög. Så att du får ju en bra avkastning. Du kan ju liksom få 5% avkastning på ett sånt här i direktavkastning på fastigheterna. Medan om du köper liksom en bra bostadsfastighet in i Stockholm, då kan det vara liksom 1-2% direktavkastning. För att där räknar man kanske med att man kan göra en omvandling till en bostadsrättsförening, eller man räknar med att det blir marknadshyror i framtiden och då kanske de hyrorna stiger. Det kan du inte räkna in att hyrorna stiger, de här miljonprogrammen. De är ju rätt höga som de är för de som bor där. Så att det är lite grann ett spel på att man får en bättre avkastning och plus att man kan göra de här renoveringarna successivt i husen. Jag tror det är man ska titta på. Och deras marknad, det är ju miljonprogram, så den är väl väldigt stor. De kan ju tillväxtmöjligheterna är ganska stora också, eller? Ja, och köpa de som finns. Men det finns ju, det är olika kvalitet på miljonprogramsområden. Vissa är ju faktiskt rätt fina och vissa är, vågar man inte åka dit utan poliseskort nästan. Så att det är ju det stor skillnad, va, på miljonprogram. Det är inte samma. Så att, jag tror det är, hittar man de här lite finare objekten, fina områden i miljonprogrammen, så tror jag det är riktigt bra. Och de allra mest problemområdena, där är det tufft. Det är mycket arbete helt enkelt för att göra saker där. Nu finns det något annat ni vill nämna när det gäller fastighetsbolagen just nu? Vad ska man tänka på mer? Det kändes liksom som att det var lite för lätt. Räntan är låg, direktavkastningen är hög, det är bara att köpa. Ja, men många säger att jag vill inte ha fastigheter för att fastighetsaktien har gått bra i många år. Jag vill inte komma in sist nu. Räntorna kan bara gå uppåt. Det är ett sånt standardargument som jag hör. Men mitt argument emot det är ju att fastighetspriserna har faktiskt inte rättat in sig i ledet efter de låga räntorna. Så att det är fortfarande något som kommer att hända. Att avkastningskraven för fastigheter kommer ner i linje med att räntorna har kommit ner. Så att jag roar mig med att titta på en fastighetsförsäljning häromdagen. Lundbergs köpte en fastighet på Birger Jarlsgatan. Och senast den fastigheten var ute, det var 2008. Och den fastigheten hade då gått upp 15% i pris sen 2008. Det är ju rätt lite alltså. Tittar man på bostadspriser kan man säga att ja, det är 60-70% upp på den tiden i Stockholm. Så att där verkar ni vara överens om att det kanske hade toppat. Precis, men det är det jag säger. Alltså, bostadspriserna har reagerat helt 100% på den låga räntan. Så att man kan förklara bostadspriserna i Sverige rätt väl med låg ränta och ökade disponibla inkomster. Men då är de upp 70% sen 2008, medan en kommersiell fastighet är upp 15% på det läget. Det tycker man, det har inte hänt någonting. Så det jag menar här, det finns fortfarande... Det är fascinerande. Vad har du för anledning till det då?
Nej, svårt att säga, men det finns en historik att man inte tar ner avkastningskraven under en viss nivå. Man har sett under många cykler att avkastningskraven går aldrig under 4,5% i City. Och liksom det är professionella aktörer som tittar på det här. Medan i bostadssektorn så har man en budget som privatperson. Man ska köpa något, man ser hur mycket har jag över. Ja, då är det räntan som man kan låna för och disponibelinkomsten som gör allt. Och sen så lägger man allt man kan då på sitt bostadsköp och då följer det här mönstret. Så att det är lite olika agerande. Men bostäder har fått fullt ut betalt för den låga räntan medan kommersiella fastigheter har inte fått det enligt min mening. Sen var det en period också när bankerna var försiktiga med utlåning till fastighetsbolagen. Man ville få ner utlåningsandelen så att säga. Men det har ju lättat, tycker jag, lättat lite grann den senaste tiden. Hörrni, det känns som att man ska gå ut och köpa fastighetsaktier och sen ska man bara hoppas att folk börjar räkna lite bättre och så kommer det gå upp. Ja, precis. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack. Kul. Jättekul.